motsättningar inom laget. Ja, kör vi. Det var ju... Bra! Nej. Bra tjejer! Bra försök! Veta, träffa höger där. Bra, ta det till. Bra, kom. Bra, har vi. Bra. Nu, bra. Lugnt och försiktigt. Bra. Bortre! Mycket bra! Nu kör vi till där! Titta nu, bra igen, Alex! Fick på då tjejer, fick på! Alice, Andrea, fick på! Kampa. Åh, det är helt rent. Bra, Mika! Nej! Vad nära! Är det synd, Tuva? Sitter nästa gång. Kasta ner. Kom igen! Bra, Alex! Kom igen! Nice, Sar! Han går ifrån, vänd. Spela. Upp. Bra! Karo. Bra, Greta går ifrån. Bra, hela vägen. Trampa. Hela vägen. Jag satte det. Bra, Andrea! Karo! Kom! Ja, Bra, Andrea! Bra, Mika! härligt tjejer! Hjälp varandra! Kindra, Elvan! Kom igen! Ja, jag förstår. En smal bollen. Ni tappar den inte. Bra, Alex! Häng med, Kindra. Morgon! Andrea! Kolla över axeln och kolla om deras ytter kommer. Du måste få ner yttern här. Så du får hjälp. Kindra, rätt sida. Längre ner. Hon kommer kliva där. Andrea måste kliva också. Ja, det är bra. Bra, Andrea! Kolla bakom axeln. Där, ja. Hon kommer. Varje gång kommer hon där utanför dig. Springer förbi dig. Rätt sida. Kindra. Nedanför henne. Rätt in, Fanny! Bra, Andrea! Bra press. Bra! Kör vi Kindra. Nu kör vi. Bra. Där är bra! Bra tjejer! Andrea. Johanna finns, sätter vi fart! Få ner henne där, för då vinner vi bollen där. Ja, ta fram den! Där tar du Tiffany! Bra spelat! Rätt spela nu! Bra! Kom igen! Tippi, ta tillbaka den Tippi! Det är matchjobb om du tappar den! Kom igen nu! Kindra, bortre. Det där var väl Upp igen! Kindra bortre, Elvan! tveksamt. Kom igen Tiffany! Ta fram och skjut! Där är din, Kindra! Det där är din tjej!
är bra. Kom igen nu. Bra, ta det lugnt. Greta finns. Bra, Greta finns. Ta fram den, Greta, du är ensam. Stå med två backar där bara. Tre mot två. Måste spela in den till Greta där vid 3 mot 2. Då är vi 2 mot 1 sen. Bra, Mika! Ja, kom! Kom igen nu. Nu är han bara bra. Bra, fyll på här. Det är bra, Tuva. Här, linjen. Inte bara rakt upp. Kom längre ner vid linjen så att du ser var. Vinkel. Lia här! Bra, ta fram. Det är lugnt ensam. Fickan. Bra. Bra, Tuva. Bra, Andrea! Ja, men gjorde någon hoppgrej där. Vi vet att det är på black. Kom bara, tjejer! Kom igen! Isa! Ciao. Nu då. Ja. Det är bra tjejer, bra försök. Tack. Du som yttrar. Pendlar. Du skulle kunna hälsa på andra sidan i 3. Fart. Ta det lugnt, ensam, skjut. Nu då. Bra, fart. Bra. Bra, Andrea! Han är lite långt bak. Har vi? Bra, Isa! Spel bara! Eller måste vi vara aktiv? Bra, Isa! Gå Tuva. Tinna, bra Tinna! Bra, Andrea! Michel, kom! Tuva, kom. In i målet. Inkast där då. Du har kämpat tyst där. Alltså, Vad jag kunde ta emot det. Det är lugnt. Det är bra. Det är bra. Så gör Vandla. Det är bra Vandla! Hindra!
Andrea. Mina. Det stämmer bra. Du fokuserar även på. Bra, kom. Har vi. Bra. Vänd! Kajsa finns. Bra, Nikita. Bra. Vill ni ha hjälp med finansiering till ert lag eller förening? Besök varannan krona på torget. Bra, kom inte för nära tjejer, vi står stilla, vi måste få avstånd. Bra, ta fram det nu Johanna, du är ensam, det är bara att ta fram. Men... Spelbar Greta. Om ni väljer Ravelli, då får Kvinna, kom ut här. Andrea, mitt plats med Alice. Vi kör vänster ytter. Ja, bra press, Astrid! Härligt! Nu kör vi, Frida! Fortsätt jaga! Fortsätt! Ja, verkligen. Komma igen. Bort det. Bra. Kolla nian där nu, Andrea. Nian. Nej, på mål, Andrea. Mål. Oj. Stanna! Bra! Där ja, Andrea. Kommer ner på den direkt, Andrea. Låt det. Fortsätt! Bra, Vendela. Bra press! Ja, han var tillbaka då. Andrea, kolla bort det! Han då? Ja, bra. Nej! Som på den, har gått in. Andrea, du ser där nu om man faller på den här gått kanten, in. vad snabbt man måste vara där Pekar nere. ut den. Nästan som en back. Astrid är det. Har vi. Johanna, hela vägen. Vendela spelbar. Och så kommer vi ner, Andrea. Och så kommer vi ner. Igen. Ja, Mika! Öva mycket nu, Mika. Det är bra. Fokus till barnen. Andrea, ta henne direkt. Tia. Hel! Kom ner nu! Tippi längre ner, Säger de kör den där varenda gång. Snett upp och sen samma. Svårt med högen där. Hitta den vinkeln. Tippi, du hör när jag står längre ner så titta upp på din spelare istället. Nu har inte du ligger mot volleyboll och spelar nästan. Stopp. Bra, Det är bra. lugnt nu. Skott. Ja, bra tanken Mika, jättebra! Bra, ta fram och skjut ordentligt. Skjut. Bra! Skjuta med vänster. Utåt! Ja, utåt! Det är bra. Kom igen nu tjejer! Börja om, vänder vi. Det är svårt där, vänd tillbaka, vänd nu Johanna. Ta fram den Johanna. Skott. Ja, bra. Lia kom.
Säger, ingen snickar, gå tillbaka till positionerna. Det är sånt som händer. Hindra! Händerna till dem! Nej. Nej, Tinna, kom. Det var inte Tinna. Popcorn. Nu är det bra. Men vad? Michel, kom. Byt med Kajsa. Nu är det bra. Släpp till den, Tuva. Ja, det är bra, Tuva! Bra, Tuva! Kajsa, kom! Ordentliga pass nu, lika bra. Vilken ordning var det där? Säger, upp med huvudet nu. Man lägger inte ut på platsen mer än den bakom. Kom igen nu! Det känns knäpp. 5 sekunder! Jättebra eller bra? Nu är det bra. Men. Ett till vill jag. Kompis. Ja, bra press, bra press. In i målar! Målar var det står! Bra, Karo. Bra, hej, hemåt. Spelar en hel kupp. Ja, det är hemåt. Kör! Bra! Speed! Ja, det är bra, tjejer. Bra försvarsspel, Astrid, Alice. Greta, kom! Lea, mitt. Kom igen, stänk igen den nu, Lea. Rätt sida på kon. Nedanför henne. Det är bra tjejer. Det är 1,5 kvar så att ni kan Karolina, ta på er. nedanför henne. Se hon före dig. Nej! Det hade kunnat bli Lojsans mål. Vändla! Det är inkast, snabbt! Så är det mycket. Snabbt. Kasta! Upp Michel! Jaga! Bra. Ta det lugnt. Kasta, vänd tillbaka. Hem. Ta det lugnt. Lea spelbar. Ja. Bra. Ja, popcorn, borta. Ja, det är bra om du vill någon. Lägg ner! Bra, du är ensam med! Bra! Bra, Alex. Upp, pappa. Kom igen. Spelbar. Bra, ta fram nu. Spelbar, Lea. Fart hela vägen. Lea finns. Bra, skjuter vi.